Här är jag med Tobias, en dansare även idag. Ja, precis. Man, ja. Men gud, alltså, och, ja, visst, det var väl Let's Dance, va? Ja, precis. Ja. Och det som var så roligt, det var under den tiden som... Där ser jag. Det var under den tiden Magnus Samuelsson dansade också. Så man kan vara både kort och lång och så hit och dit. Ja. Och här är det ju så att... jag tänkte bara ställa en kort fråga. Nu, ja. Men jag säger, gud, vad tänker du på då? Ja, men alltså, du, han har hjälpt många, du. Han har hjälpt många. Han har hjälpt många genom tidens lopp, absolut. Kan man be in för en dans eller ett uppträdande att han kan vara med, Gud? Absolut. Ja. Han är med oss alla. Ja. Han har hjälpt, eller? Ja. En hälsning nu bara till våra kära tittare och lyssnare. Bara kort här inför sommaren och vad vi ska vara. Har du någon hälsning bara så här, by the way? Stay positive. Ah, halleluja. Tack. Hej då.